Dag två. Nu är klockan bara typ 9. Så det är inte så mycket sol. Här är dagens twist outfit. Yay! Den här klänningen, jag älskar den här klänningen ändå. Och jag tänkte egentligen ha med den och ha den på kvällen. Men det är typ egentligen en strängklänning. Så den är som genomskinlig, så jag glömde att ta med att ha någonting under. Sen ska vi se, jag har fått en blåsa. Jag blir typ rädd när jag kollar där. Nej, andra sidan, den är oskyldig. Det var nyss en tjej som gick hem med sin hund och taggade ju med sig hunden utomlands. Det ville ju jag med. Åh gud, filmar den nu. Oj, nu ser jag, nu är det smitt på linsan. Åh, så jag får panik. Jag tror att jag har förstört kameran. Alltså, jag har typ gjort det. Och i samma fall måste jag avsluta min YouTube-karriär. Nej, det är jag. I så fall måste jag avsluta min YouTube-karriär. För jag har inte råd att köpa en ny kamera. Och jag har haft den i sanden. Eller inte i sanden, men i väskan. Och... åh gud, hur mitt hår ser ut. Alltså, det här, this is not good. Alltså, jag är så glad nu och det funkar igen. Nu ska vi tvätta här lite. Tvätta! Vart du började? Nej, men jag har haft den i väskan. Och idag tänkte jag bara, idag ska jag vara bra på att vlogga. Men då gick den inte starta. Alltså, objektivet fortsatte. Den stod det bara, systemfel. Jag bara, shit. Det har alltså fastnat sand någonstans i det här lilla kabraket. Och jag tänkte bara, det här är enda gången jag kan vlogga på rikt. För annars vloggar jag ju bara när jag är på fest. Och ja, det är många som blir arga. Men det här var inte en smickrande position för mig. Och jag är jättemätt. Vi äter pizza. Och jag kommer att tänka bara, det här är första gången sedan jag gick i nian. Alltså tänk att då var jag 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Det är första gången på 8 år jag är utomlands. Och typ äter och försöker att inte tänka på ångest och bantning. Och även fast, oh shit, jag spillde på min tisse. Även fast det ligger där bak i hjärnan. Bara, oh gud, jag kommer bli fet, jag kommer bli fet. Men jag försöker att tänka bort det. Men det funkar kameran! Men jag är rädd att nu om jag stänger av den så kanske den dör. Men vi får se. Jag försökte, vi ska fara in till huvudstaden idag. För jag tänkte jag bara, jag måste köpa en ny kamera. Så tänkte jag, för mamma... sen tänkte jag som säger till mamma, bara, men om du köper den så kan jag betala sen. jag har inte råd. Men vi får se, jag ska försöka uppdatera. Nu är jag tillbaka på hotellet, bara jag. För jag har ju pallat lite mer och klockan var typ ändå typ så här 4. Så jag känner bara, nu går jag och duscha. Så jag ska duscha, så jävla skönt. Gud vad varmt det är, jag klarar inte av den här värmen, jag är inte van. Vi ser väl om vi ses igen. Hoppas. Undrar om det blir annan kvalitet. Nu har jag på en konstig inställning och jag måste ju ha på den här inställningen för att datorns... nej, kameran ska starta. Så sorry for that i så fall. Mamma? Jag har lagat den! Då får du fasen ha en plastpåse. När ni köpt något idag, då sparar du den påsen på linsen redan. Jaha, ja. Jag måste rengöra linsen här. Men? Jag vet inte. Någon tips? Kan man ta bara lite rent vatten då? Det där är så 2002. 2002? Japp. Yep. Vågar du nu? Ja. Det är vid stan. Nej, du är inte med mamma. Åh, fin byggnad. Barbie, Fanny. Han var hög. Okej. Okay. Vadå? Att det var fint? Ja, det var det. Kolla så fin. Vilken stad. Och ballonger, jag älskar såna här ballonger. Nu är vi i kattparadiset. Hihi. Och där, och här är det mer katter. Hej, bussisar. Hej. Oj, så många det här. Det är så lätet åt det. Han är på pendelupptag. Oj, så många katter. Oj, oj, oj. Där har vi busstrålen. Ni lades med antropon. Och kolla den här lillen.
En liten apunge. Kolla den här utsikten. Oj mamma, din gässa. Vi har hittat Sephora. Men det är stängt. Vi är här fel dag. Vi måste hit imorgon igen. Nej, det är en annan sak. Vi letar. Men det borde ju vara hit, tycker man. Body Shop och Sephora här. Här kanske.